Vi har i Egypten en dag som är det här torsdag. Och det kommer alltid en marknad varje torsdag. Och sen, jag var ledig från skola. Och vad ska jag göra? Alltså, for jag dit och köpte grönsaker. Jag var 13 år gammal. Jag köpte mycket grönsaker och satt mig i marknad och sålde per kilo. Och lite vinst har jag haft av det. Ditifrån lärde jag mig att den här med företag och sådana, att man måste jobba och vänna något. Att man kan inte vara hemma bara och pengar kommer inte bara så. Jag tyckte att det var jättesvårt i början, som alla andra som hade en D-klump i händerna så där, att jag visste inte vad ska jag göra med den här. De gav åt mig en D-klump och här lagade en pizza. Vad ska jag göra med den? Sen kom den här killen som jag sa i början från Pakistan och han tog hårt. Så att här är det så där och tog mina händer så här och satte på. Jo. Och du blir inte smutsig, sa han av den. Sen började jag att lära mig, men jag tyckte så mycket för att det direkt kontakt med människa. Och det, jag tycker om att ha kontakt direkt med människa, alltså ögon till öga. Det är det som jag tycker om. No, hej, hej! Det var länge sedan. Vill du inte ha den här ananas och räkor då? Det som brukar... Eller vill ha bara en kopp kaffe? Varsågod! Vi hade känt varandra lite sen tidigare i Borgå, men sen hade jag hört när jag flyttade till Tesjö att Mahroos hade flyttat. Vi har pratat med varandra. Jo, vi kände inte mycket alltså, varandra, men en aning var lite bekanta. Ja. Och jag flyttade till Tesjö och Mahroos hade då flyttat till Lovisa och så hörde jag om det. Och sen var vi lite pizzasugna med flickorna mina och så åkte vi iväg till hans jobbplats och där var han ju. Och då var det nästan så där att det sa klick. Sen bara började vi springa en gång i veckan, försökte jag säga, men flickor, ska vi nu ha pizza igen på fredagen? Och på det här viset började det. Och det gick nog sen ganska snabbt att det klickade från båda hållen. Men det, den enda gången har du. Ja. Det var den enda gången. Ja. That's it. Ja. No, men god dag. Du lever efter den sista portionen kebab. Bacon pizza. Yep. Och ni äter här? Ja. Vi har tillsammans planerat det här liksom och funderat att han skulle börja eget. Jag har varit jobba i köket också, samma yrke i Lovisa. Jag har varit efter konkurs, jag har inget jobb. Så jag, så har fått ett jobb som anställd i Lovisa och Kerstin så att hur jag kan ordna den här. Hon tyckte att det är synd att jag skulle vara anställd. Jag borde vara själv liksom. Ägare. Så vi planerar den här och vi har gjort den. Ja, det var en stressig dag. Vi var ju jättenervösa och tänkte att det här blir kanske ingenting. För vi hade hört tidigare redan... Vi har fått hot av våra bekanta. Det ska inte bli något här. Nej, att det kan inte lyckas. Ja. Men här faktiskt folk ställde upp och kom och här var full rusning. I dagarna tre. En hel månad sen, var det riktigt full rusning här. Och vi har varit jätterädda. Alltså att hur ska det gå här? Det är en liten by. Det räcker inte kunderna till. Och hur ska de ta emot alltså, någon som jag? Det har varit Koti Pizza här som kom hit i närheten här. Men det gick inte för dem. Efter tre månader gick ner. Sen, de har haft inte riktigt med kunder. Kunde faren dit. Kunde far till Pizza Karnaval mer. Men inte det något hemligt mer i överhuvudtaget. Vilka recept som du vill ha, det finns på nätet. Allt. Men det är inte bara receptet som du ska gå efter precis hur många gram och hur många. Det är inte det. Det är en människa själv. Jag gör vad jag gör med kärlek. För att jag älskar mitt jobb. Alltså om jag skulle få välja mellan vilka jobb som helst. Jag tar den här jobb som jag har nu. Och det kanske det är det som gör att det är lite mera.
Tack. Tack. Hejdå. Hejdå. Alltså 1991 får jag bort från Egypten. Det första gången att jag flyttade till Lappträsk att känna mig hemma.